skulle säga Oskars bror, de var många bröder, men en av bröderna, Evert, han var lite klåfingrig, så han var inställd inför tinget. Och han hade blivit anklagad för att han hade stulit ett armbandsur. Och hur det var när de stod där inför tinget och det var advokater och allting, och domaren, han sa det så här till slut att nej, Evert, sa han, det här kan vi inte gå vidare med, vi har inte tillräckligt med bevis, utan vi får helt enkelt göra så, Evert, att vi får skriva å det här fallet. Ja, sa Evert, det tackar jag så hemskt mycket för, domaren, det är väl alldeles utmärkt det. Men får jag behålla klocka då? Jo då. Så att det är... Hoho! Ja. Så är det mätt.